när jag kommer till Arlanda, alltså när jag talade med polisen efter den första intervjun, jag tänkte att det alla diskrimineringen, alla saker där står bakom mig. Det är allt kvar i Turkiet alltså. Nu jag är fri. Jag har frihet. Jag får tala här. De lämnar inte mig tillbaka. Jag kände mig så. De tillhör världens kanske största folkgrupp utan egen stat. 20 miljoner människor runt om i världen. De är inte terroristmisstänkta. De tillhör inga extrema politiska organisationer. De är kurder. Det här programmet ska handla om en tid i Sverige då en hel folkgrupp blev stämplad på grund av mordet på landets statsminister. Att vara kurd, hur är det? Och hur var det en gång i hemlandet? Och när jag växte upp, jag trodde hela världen är kurd. Jag visste inte någonting innan jag går till skolan. Det var förbjudet att prata kurdiska i skolan och förbjudet att sjunga kurdiska sånger och ta på sig kurdiska dräkt. Och man märkte hos de lärarna att de hade en sån inställning att vi hör inte det här skolsystemet. Jag kunde få spark från skolan. Jag trodde om jag skulle prata kurdiska in i klassen skulle jag aldrig få utbilda mig i skolan. De som en gång var barn blev så småningom kulturellt och politiskt aktiva personer. Men det här var ingen riskfri verksamhet. Sabiha Otlu, en bland många, fick 8 års fängelse för att ha bildat en kurdisk kvinnoorganisation i Turkiet. Han flyr till Sverige innan domen föll. Sverige, som då var en fristad för kurder. När jag träffade folk och de frågade var jag var ifrån och så där, och då hoppas vi, då sa de, många som jag träffade, ja, vi hoppas att du ska få bra i lilla Sverige. Vi hoppas att du kommer att trivas här. Jag känner det att jag fick värme här. Vi hade aldrig tidigare sagt att vi kommer från Kurdistan. För att ingen hade frågat oss. Vi hade inte varit utomlands. I själva landet när vi åkte till någon stad, de frågade om från vilken stad kommer vi, va? Så vi kom till Sverige, vi började läsa svenska på KV. Och då första frågorna, varifrån kommer du, va? När man lärde sig svenska. Då vi var några kurder i samma klass, vi sa att vi kommer från Kurdistan. Och det var en jättestor känsla att säga att man är från Kurdistan och inte från de andra länder som ockuperar Kurdistan. Alltså. Kurder i Sverige. Det var i Sverige som unga kurdiska storstadsstudenter från Turkiet eller Irak började dansa kurdiska folkdanser. Det var här som man äntligen vågade göra allt det som var förbjudet. Men över en natt förändrades allt detta.
Jag vet inte, jag kände på mig att folk på något konstigt sätt tittar på mig. Eller kanske jag själv inbillade mig så här. Att i och med man är mörk och man är invandrare, aha, då kanske de tror att det är jag. Eller kanske... Jag visste inte vad skulle hända om jag går ut. Vilken reaktion skulle svenskar visa? Eller helt enkelt, jag var rädd att gå ut först. گله انسان هبون وقتی که پرسین تشکری باری فرانکو مردو گندگاهش کردستانی ما بی اصاج نیشکا و من دوان درد خز که مورالی وانا که خراد بود بفزیوان دو باری اریاجی تابی وقتی که من وی روش دید لسر کشنا پالمی من دلی خدا قیاس کر منازعات کر و دحکرات کر و افتشتوی نتیجاوی انجاماوی هرکوی در که حتی کلی وی اصاب ماشه Farmor Teurat med barnbarnet Mezgin och så sonen Zeynel. 3 generationer kurder i Sverige drabbade av spekulationerna efter mordet på Olof Palme. Zeynel Kaya, som fortfarande 5 år efter sin ankomst till Sverige behandlas av Röda Korset för sviterna efter tortyren i de turkiska fängelserna. روشة مني فيزيكي فر خراب يعني از روشة كورا خراب دابون من قد باور نذكركو از بجيم مقو لازمكو از فان سربيهاتي خواب كنا بدلقيكي تاريخي يعني التداويات درنگترين خست به مسئله پر درنگ خست پارا خست يعني از باورتكم كنا وصابنا بلكي حقاس زمانك دريش سفر ملته چوا تحصیل والله المجي صار تحصيل كله الزحبر تكتن زاني انبرجي تكتن انبر خوجي تكتن كرين شمكي جبال خالكي ربيابون حطا بها باطنه اجامي رابن اجامي تشتيجي بكن اجامي كلها تاجي جانا من واندقرت ازبوان اندشون كجام شام وانا قادقاران دوش بنا كوي تسيري ساخراكن ويترسي اكو بكن مجوهرة دبو تشتكي وساطنا يعني من دابا وركن جوكو باوريوان تشيفك ويعني او تشتكي التركيا سريمك والفيدركي ناي سريمك De bråkade med mig, de slog mig, de sa så jag har inte alls dödat Palme så. De började slå mig så där. Då sprang jag hem så där. Jag försvann hem. Då började jag grina så där. Jag kunde inte sluta att grina. När jag såg i tvn att han kom vid korten så där, de visade korten. Då visade de att jag tänkte på de barnen när de stod med, de såg rösten på Olof Palme så där. Då tänkte jag så där, jag gick till mitt rum igen, jag kunde inte se på tv längre. Första gången jag kom till skolan, då blev jag faktiskt mobbad mycket. Och jag var tvungen att slåss liksom. Vad var det då de mobbade dig? Ni har mördat Olof Palme och sådana där saker. De retade dig för att du var kurd? Ja. Sheikmus, känner du igen det här? Har du också råkat ut för det här? Ja. Det var en kille som gick i min klass. Han retade mig mycket om det här saken. Så. Hur kändes det under den här tiden när det var så mycket? På tv, på tidningar och sånt här. Såg du det? Ja, jag såg, men det känns helt konstigt faktiskt. Som man inte har gjort det, så de säger att det är ni som har gjort det. Många frågar ju, skäms du inte över att du är kurd? Men
Varför det? Det är väl ingenting att skämmas över. Men jag känner många som skäms över det. I vissa städer då känner man, jag är stolt för att vara kurd. Och det, du vet, det var jobbigt att komma. Man blir retad liksom. Så jag har ju mördat Olof Palme. Varför kommer ni hit när ni vill mörda folk? Vad kan man svara då? Ingenting. Det är det som är så jobbigt. Det var strax efter mordet märkte vi konkret när vi skulle teckna ett avtal, hyresavtal med en allmännyttig hyresföretag. Vi skulle få en lokal för Kurdiska riksförbundet. Allting var klart, vi skulle göra klart avtalet, men just den veckan efter mordet på Olof Palme så sa de blankt nej eftersom det var kurder och de ville inte ge lokal till kurderna. Hur sa de då? De sa att det var mycket känsligt just nu eftersom det var mycket skriverier i tidningar och massmedia, så ville de inte riskera någonting, så de sa helt enkelt att vi kan inte ge lokal till Kurdiska riksförbundet just nu. Kurdisk dansfestival i Stockholm. Det är Kurdiska riksförbundet som arrangerar. Kurdiska riksförbundet, en politiskt obunden organisation med cirka 4 000 kurder bakom sig. Med goda kontakter till de svenska myndigheterna och minst av allt känd som en terrororganisation. Men efter mordet på Olof Palme började telefonerna ringa och det kom brev från arga svenskar. Till Kurdiska riksförbundet. Förbannade skitpatrask. Åk hem till Iran och demonstrera. Ni är avskydda av det stora flertalet svenskar. På arbetsplatser, man och man emellan, talas om hur fruktansvärt trött man är på ert förbannade profiterande på oss svenskar. Åk hem! De sa det till mig i posten, de behöver massor av folk, du kan gå dit. Jag lovar det, i Arlanda polisen har inte frågat mig så många detaljer. Men vad då? Det här jobbet, var inte det bara ett... Ett månad, skulle jobba under helgen, en månad. Vad var det för typ av jobb? Posten, vad som helst. Vilken jobb som helst. Jag har universitetsutbildning, men det spelar ingen roll. Vilken jobb som helst jag söker, jag skulle jobba. Vad var det för frågor man ställde? Det frågar hur jag kom till Sverige. Innan jag kommer till Sverige, jag har varit något annat land. Med flygplan eller med tåget jag kom till Sverige. Vad tycker om jag vissa kurdiska organisationer? Vad då? Jag har inte kommit för en politisk diskussion här. Jag skulle inte bli en partymedlem eller någonting. Varför du frågar mig? Fick du jobbet? Nej, efter en vecka sedan han sa till mig jag ska skicka till dig en brev, kontakta med dig. Och efter en vecka någonting så han skickade en brev. Nej tack, vi behöver inte. Tack för din intresse. Det var hemskt jobbigt för mig. Att gå ut, att gå och handla, att jobba. Man ville vara inne i sin lägenhet. Man ville inte gå ut. Till exempel när jag gick ut och handlade. Först tittade jag på rubrikerna. Jag hoppades att det fanns inga rubriker om kurder. Men det var rubriker hela tiden. Och det kändes så svårt. Man ville inte stå på kö. På affärer menar jag. Man ville springa därifrån. Man blev så upprörd att man på slutet, man vill inte lyssna på tv. Man vill inte läsa massmedia. Att det blev så mycket. Och sen vågade jag inte offentligt säga att jag är kurd. Våra medlemmar kom inte till möten. De ville inte synas. De var mycket försiktiga. En desperatism rådde bland våra medlemmar eftersom det var press utifrån, från massmedia och tidningarna. Och nästan ett tag funderade på att lägga ned hela
hela verksamheten för Kurdiska riksförbundet. Mars 1989. Det har gått 3 år sedan mordet på Olof Palme. Kurder demonstrerar på årsdagen för gasbombningarna i Halabja. Halabja, en hel stad befolkad av kurder, utplånad av kemiska stridsmedel. Det sägs att Halabja blev en vändpunkt. Att Halabja var det som fick kurder att äntligen våga visa sig bland svenskar igen. Att det var det här som krävdes för att återvinna svenskarnas sympatier. En vändpunkt kanske. Men för många ytterligare en börda att bära i det främmande landet. Det var förra året. Jag blev väldigt upprörd. Hur påverkade det här dig? Att de kunde använda kemiska vapen. Att 5 000 dog. 5 000 barn och unga och gamla dog. Jag tror jag kommer aldrig glömma det där. Halabja. Har du någon chans att komma tillbaka nu? Eller? Nej. När vi kom till Sverige 75, då tänkte vi kanske vi får återvända hem efter 1 år, 2, 3, 5, 10, nu är det 14, finns ingen chans att återvända hem. Och inte våra barn heller.